Ja, Mika Packalén, nu blev det seger idag, 8-5. Två resultatmässigt jämna perioder. Hur tycker du de första två perioderna var spelmässigt? Alltså det är ju, vi möter ju en motståndare. Vi styr på ganska tidigt att det här kommer inte bli någon promenad i parken på något sätt. Utan de backar hem och de är strikta och får lite utdelning också på sitt sätt att spela. Så att vi visste ju att det här krävde stålamod och högt bolltempo och försöka skjuta direkt skott. Men det var den matchbilden. Vi visste ganska tidigt att det här kommer ju bli en tuff, kommer ju krävas en gedigen laginsats. Sen valde du Max Adsjö i målet för första gången den här säsongen. Vad var anledningen till det? Nej, Max har gjort bra träningar och förtjänar ju att få en hemmamatch också. Så att tyckte det fanns bra läge för det helt enkelt. Max har gjort det bra, han förtjänar att spela idag. Du, det var lite som vanligt, kändes det som, lite så här tungt i mittenperioden och sen lossnade det väl lite i tredje, kan man säga. Ja, framförallt upphämtningen i andra perioden är ju väldigt viktig. Vi får ju med oss den mentalt in i omklädningsrummet och vet om att de var slutkörda. De kommer hit med 11 gubbar och du ska inte kunna hämta poäng från Söderbergen på det sättet. Och varför anledningen till att de kommer hit med 11 gubbar, det vet jag inte. Det är ju lite genant eftersom de ändå har utsatt läge och så vidare. Men som sagt, sen fick vi ju ordning här och fick lite luft under vingarna och bra energi med oss från andra perioden. Och det trummar vi vidare på i tredje. Sen vad de sysslar med här med mätningar och så vidare, det är ju rent fianteri. Det är riktigt pinsamt. Jag har aldrig faktiskt, jag har varit ledare i ganska många år, spelat oerhört länge. Men det får stå för dem. Jag tycker jag skulle skämmas om jag vore dem. Du, är avslutningsvis, vad tar du med dig från den här matchen? Jag tar framförallt med att vi vinner och jag tar med mig Kimmos insats idag. Han kommer ut stor och visar att han är den här kaptenen och alla belackare han fick visa dem fel helt enkelt. Så att jag tycker det var fantastiskt kul. Och sen naturligtvis att Max fick debutera och fick göra det med en vinst. Tack så mycket, Mika. Tack.